Torbjørg. Nå blir ditt ønske oppfylt, for her hun, Ann-Louise Hansson! Jeg drømmer om at vi skal ses til sommeren, men innan dess er himlen grå, vinden alt for lang, så tyst og kall, ingen fågel så. Så tag emot en utsikt hand och gå med mig på samma strand där du och jag med ett vänskapsband. Här är ditt hem och här är ditt land. Var är han nu, mitt hjärtas vän? Det känns som mycket länge sen. Han tog farväl när det blev mörkt. Det kändes tomt ut i mitt bröst. Så tag emot ska du ha, Ann-Louise. Tack för det. Åh, vilken underbar publik. Trots att det regnar på er. Jag tycker synd om er. Det norske publikum är ju ett fint publikum, vet du. De är underbara. Det vet ju du som har varit många gånger i Norge. Ja, tänk att jag hade en sölvplata här också. Är det inte fantastiskt? Ja, det var ju väl denne tag emot nu strakt hen, för den låg på topp. Det var just den här, ja. Är detta den största slagaren din egentligen? Inte för mig, nej. Nej, jag har haft några fler. Ja, närmare bestämt lite mer än 600. Ja, du har kanske 600 slager, men du har 600 plater ute. Nej, 600 melodier har jag sjungit in. Ja, akkurat. Sån är det. Ja, många av dem har blivit slagare. Sån är det. Ja, du är väl också den som har legat längst på svensktoppen nu i svensk radio. Ja, det stämmer. Med 42 låtar. Och var det inte en gång att du låg där 14 månader på rad då? Nej, 14 låtar på ett år. Sån var det, ja. Akkurat, ja. Det var det det var. Husker du, Ann-Louise Hansson, vilken sang du lærte deg aller først å synge? Ja, det husker jeg. Gjør det? Ole Lukkeøye. Ole Lukkeøye? Hvilken av dem? Ingrid Almqvists melodi, Ole Lukkeøye. Ja, hvordan er det den går igjen da?
da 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 da. Jag kan inte texten da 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 da. Tror du Ole Lukkøye kommer snart? Ja, nej, inte riktigt ännu då. Inte än. Vilket var det som slog allra först på platen när du kom så långt då? Det var Är du ensam ikväll? Alltså Elvis stora hit Are You Lonesome Tonight. Oh, ja den ja. Så det må ha varit i slutet av 50-åren det då. Slutet av 50-talet, ja. Ja. Så du hållt på så länge alltså? Det skulle vi också tro. Eh, 40 års jubileum snart och lika populär. Ja, ah, det är fint. Du har ju varit med i en sanggrupp också, vet jag. Ja, vi hade familjen alltså min mans brors barn som heter Anders och Karin Glenmark. Vi var en grupp som hette Glenmarks. Hade många slagare. Ja, vi hade massor. Mm-hmm. Men så hade du din karriär vid sidan av det hela och nu är du mest alene. Och så fick jag barn också, 3 stycken. Det fick du, ja. Jaha, så är kreativ du alltså. Mitt emellan så där. Ja, mitt emellan turnéerna. Och jag vill ja, är det sån det var. Och dessa slagarna, de kom också trillande på löpande band. Ja, de gjorde det, ja. Kan ikke du nå, Annelise Johansson, ta noen av dem nyttrykke med alle 600? Nei, ikke alle 600, men en 4-5. Vet du hvor mange timmer det skulle ta om jeg skulle sjunge dem? Nei. 24 timmer. Jaha, det kan jo bli flere da kapor ut av det. Vi tar 5 av dem, va? Ja, vi tar 5. Vi börjar med Er du ensam i kveld? Og så håper jeg din der hvite fra Anten. Hvita rosor. Den kommer ja, også? Den kommer også. Da gleder vi oss, og vi synger gjerne med også. Vær så god, Annelise Johansson! Är du ensam ikväll? Saknar du mig ikväll? Är du ledsen? Vi skilda nu går. Tänker du liksom jag på en ljus sommardag när vi trodde att världen var vår? Att försöka att glömma, det är att förstå. När man bär på ett minne så vackert som vårt. Jag behöver dig nu, för mig finns bara du. Känner du dig så ensam som jag? Rosor från Aten. Säga dig kom snart tillbaka. Hälsa dig välkommen hem. Vita rosor från Aten. Var finns han, min greve utav Luxemburg? Var finns han, han som är manlig, stark och brand? Var finns han, han som är ritterlig och sann? Var finns han, var kan jag finna denne man? Arrivederci, Frans! Det blev en kort provans. En gång en båt, segel och få sjö. Men det var för länge sedan, så länge sedan. Spara mig du, var är den nu? Åh, jag bara undrar, var är den nu? Gamla fina låtar.
dorada, som en